jag bara, eller ja, samtidigt. Så jag bara, hör på Funny Bunny. Funny Bunny. Nu är det inte ens inne. Funny Bunny. Så man klämma in den? Ja. Du är inte klar. Åh, jag vet. Funny Bunny. Funny Bunny. Funny Bunny. Funny Bunny. You were learning. Funny Bunny. Funny Bunny. Det var värt det. Varför gör ni så? Funny Bunny. Funny Bunny. Vad gott. Ja, vad har jag i nu? Fem. Har du sagt fem? Du har fem. Gör jag inte det?
Funny bunny. Nu har han tagit sex. Nej. Fem. Jag är fem. Funny bunny. Funny bunny. Funny bunny. Du ser ut som någon tjockis som jag just har. Jag klämmer lite bara. Nu har jag sex. Funny bunny. Många jag. Alla har sex. Nu har jag mött då. Funny bunny när jag är sju. Ja, det är alltså 15, 16, 17. Funny bunny. Du får inte bra funny bunny. Jo. Oj, jag röker. Funny bunny. Du vet, inte jag som ska synna andra sen. Mm, ja. Ja. Funny bunny. Åh, vad yxor då? Nej. Kom igen, Nina, nu har kinder stryker. Har jag åtta nu? Nej, nio då. Åtta vet inte. Skitsamma. Vi får räkna sen på filmen. Nio. Funny bunny heter det faktiskt. Men det är en grej som gör oss nu. Oj, Anton, vad är det? En boll. Åh, nu bara. Wow. Fick jag helt uppfattning om vad det här var. Det här? Nej, där. Du, det där var min host. Åh, vad tyst. Är vi klara nu eller? Jag vill bara äta. Nej, gud vad. Jag är inte alls sugen på tomten nu. Jag vill ha tomten. Alltså, jag är inte sugen på henne mer ändå. Jag tror Maria gillar det här. Den här. Maria Gunilla. Jag tycker du har glatt tår. Men jag gillar det ändå. Inga rena. Har hon smått? Nej. Popkopp i snopp. På emokor. Heter Lars Kristers Oscar. Så gott jag ser, för jag typ har dreglat ut sån här. Kan vi stänga om nu? Underliven! Gud vad gott. Men man ser mig väl. Jag är tomten. Oh my god, jävlar. Jävlar.